Jag heter Carl Rosenberg, jag går el- och energiprogrammet på Balder-gymnasiet. Jag valde det programmet enkelt för att jag började klia lite grann i fingrarna och ville som jobba lite grann med händerna och egentligen bara få göra något praktiskt. Nej, men att få välja programmet som man verkligen vill gå och verkligen ha ämnena som man har valt själv, det är skitkul och ja, det känns verkligen jätteroligt att få plugga och få lära sig det man verkligen vill, till skillnad från högstadiet där man kanske hade ämnena lite för att man behövde ha dem. APL är en jättestor grej här på programmet, det är liksom vägen ut i arbetslivet egentligen. Man gör ju helt olika saker beroende på vilket företag du är på, men även självklart det är en helt annan sak att vara ute i verkligheten till skillnad från skolan. Det är en helt annan sak, det går som inte jämföra. Vi har ju som en ganska bra mix här på Balder av olika program, så det är jättekul och man stöts som på sina kompisar och allt vad det har att göra med i kafeterian, och det är en skitbra skola att gå på, man trivs verkligen här. Planer efter gymnasiet är självklart att ge mig ut på arbetsmarknaden och börja jobba. Det har jag alltid haft som mål och jag har ju läst in några ämnen så att man ska kunna plugga vidare senare, men det är inga planer jag har just nu då. Ja, jag är skitnöjd med programmet. Det har varit jättekul att få lära känna nya kompisar och verkligen få göra det jag ville göra från nian då, så det är jättekul. Det är 15 personer i klassen och känns som att man är nära varandra än någon, så det är jättekul.